välkomna hit. Johan Sköld heter jag. Och vid min sida har jag en annan, Täby-tjej är ju inte jag, men jag bor ju här på andra sidan skogen. Caroline Hedvall, välkommen hit. Tack så mycket. Ska vi ta det ifall någon, jag tror alla vet det här, men du är uppvuxen här, eller hur? Ja, precis. Jag växte upp i Skarping på Vedgränd 11. Härligt, så är hemmafavorit den här veckan. Ska vi bara ta lite här då? Du vann ju i Spanien Europatourfinalen i höstas. Ja. Fin placering förra veckan i Helsingborg Open. Så hur känns spelet? Nej, men jag känner att formen är väl på gång. Men sen så känner vi väl alla igen det här med golf. Att man tror att det ska gå bra. Och sen så att man försöker ha hög målsättning men låga förväntningar. Och så är det bara att hoppas att det är en vecka som stämmer. Jag har ju haft förmånen att stå på till exempel Skaftö Open i augusti. Du är väldigt populär spelare här hemma i Sverige, Karo. Hur känns det att spela inför den svenska publiken? Ja, men det är fantastiskt. Man känner sig bortskämd, liksom, och särskilt nu när vi har 2 veckor på raken hemma och så med det här vädret. Det känns ju helt overkligt att ha 2 veckor utan regn. Så att, nej, det är bara att njuta. Ja, fantastiskt. Men, och hur känns det att vara borta på Ullna? Hur bra kan du den banan? Nej, men jag har spelat Ullna mycket och trivs väldigt bra. Det är ju en trixig bana. Så att, det gäller att ha en bra strategi inför veckan och ta sina chanser för birdies, för att man kommer också behöva spela smart. Spela mitt på green ibland. Ja. Ja, precis. Men det är bra, du har ju spelet för att komma åt svåra Ullnaspinnar, tror jag. Så att, du kan gå in den här veckan med självförtroende, säger jag, så börjar vi slå lite grann. Ska vi då kolla här, jag vet att du har värmt lite, men vi gör det för sakens skull. Golfproffset Caroline Hedvall, hur ser det ut när du kommer till driving ranges här en inspelsdag? Vad jobbar du på? Ja, men jag brukar ungefär köra samma uppvärmning som när jag ska ut sen på tävlingsdag. Så att jag börjar gå igenom sättet med min 60-gradare och bara slå några lugna svingar. Liksom. Och sen så jobbar jag mig igenom egentligen alltihopa. Så pitching wedge, jag hoppar varannan. Så att pitching wedge 8, 6 och så järn 4. Och sen kör jag hybrid, metall 3 och driver. Jag ser här, ni ser ju inte det som står långt bort. Det står 62 på den där wedgen. Det är inte många som har. Varför har du så mycket loft på din sandwich? Ja, men den är faktiskt 60. Men det är för att man bokar fram och tillbaka för att få bak leading edge lite. Så att den är lite specialare. Okej. Det är en smaksak där med framkanten. Men nu är det uppvärmd, så vi tar det här lite snabbt. Så vi slår ett par wedgar. Då ger jag dig Jean-Pierre sen pitching wedgen strax efter. Ja. Precis, den pinnen du siktar på där också, känner jag på mig. Ja, men det är alltid skönt att ha något att sikta på. Och här är det liksom 80% svingar, eller hur tänker du? Alltså knappt det. Jag skulle säga så här 60-70. Man försöker liksom bara komma igång och hitta bollträffen. Liksom. Det är inte alltid som man träffar igen så här. Inte ens jag första bollarna. Nej. Och vad har du för skruv du spelar med, Karo? Ja, men jag spelar en rätt så rak bollbana, skulle jag säga. Ett rakt slag. Och sen vissa dagar så är det lite vänsterskruv, andra dagar är det lite högerskruv. Så att jag känner mig lite för, om jag ska vara ärlig. Ja, men det är också ett tips att spela med det ni har. Ja, men faktiskt. Ja, det är ju rakt liksom, eller hur? Ja, mer eller mindre. Ja. Och vad har du för nummer på järnåttan? Alltså, vad vill du ha till flaggan när du slår den här klubban? Ja, men 100... Jag har ju så att jag slår en runt 130-135 från backen. Men slår jag från peg så upplever jag att den går 5 meter längre. Ja, det har Phil sagt någon gång också, så det tror jag stämmer. Ja. Ja, fantastiskt. Men om vi hoppar upp på sexan då, om jag skulle be dig att skruva åt bägge hållen, du vet, du ska ju komma åt de här jobbiga pinnarna på Ullna. Ja, precis. Så hur ser det ut då om jag nu skulle, nu hade du en liten drå i kroppen där på förra, hur skulle det se ut om jag bad dig slå en liten fade upp till en pinne där? En liten fade, ja. Ja, du vet, nu är det klinik, va? Ja, men det är... Ja,
Ja, gör det något så flyttar den åt höger, eller hur? Ja. Snyggt. Det var en liten fade. Ja, ja, ja. Jättebra. Du kan få en större om du vill. Ja. Jo, men nu vet du, de här pinnarna här, det är jättehöga träd, så nu måste du slicea runt den här. Nu kör vi lite konstslag istället. Ja. Nathan, barncheferna blir lite arg efteråt, men det får vi ta. Så där ja. Och du har den här jobbiga micken och ändå gör du det. Jättefint, Karo. Och det där har man ju nytta av på Ullna med alla de här små låga tallarna. Så den tar vi med oss. Ja. Vad har du för mått på järnsexan då, ungefär? Nej, men 150-155. Det är ju, alltså, vi reser ju och spelar i så många olika klimat. Så det är lite från vecka till vecka. För är det 15 grader, ja, då går ju bollen kortare. Och ibland spelar vi ju 35 grader och på hög höjd. Ja. Så det kan ju skilja sig jättemycket. Så att, men i sånt här väder så går vi sexan ungefär 155. Jag tänkte det här du sa, slå från pegg, och så har vi olika klimat, vi har olika temperaturer och sånt. Har du liksom en avståndsberäkningstabell i bagen, eller hur jobbar du med det? Vissa är ju väldigt nördiga med sånt där. Ja, nej, men jag går mycket på känsla. Man får ju känna sig, för jag har ju problemet också att när jag spelar in så går klubben en klubba kortare. Så jag behöver det här lilla adrenalinet för att trycka till, alltså, så att ja, man får känna sig lite för. Ja. Så där på torsdag så kommer jag, då spelar jag alltid lite mer defensivt innan jag vet. Okej, ja, men så här långt går det. Okej, <Okay. Ja. laughs> så känna in adrenalinet. Ja, men lite så. Ja, just det. Vad bra, men vi hoppar, och det blir lite what's in the bag här också. Så kör du järn upp till järn 4. Precis. Ser jag här. Och sen så har vi Sweden här, och du spelade ju väldigt fint i International Crown här när du fick var med Maja, Anna och Madde, ja, tack. Madde som är här den här veckan också. Nu är ute och spelar in just nu faktiskt. Så, härligt fyramannalag och spelar väldigt fint. Vad, ja, är det, men verkligen. Vad är det med dig och blågult och Europalaget? Ja, nej, men jag har ju alltid, alltså, jag höll ju på med mycket lagidrotter när jag växte upp. Så att jag tycker, det är en grej som jag saknar med golfen, att det inte är så mycket lag. Så därför så tror jag att jag taggar till lite extra när vi väl spelar. Ja. Lagtävlingar. Och vad har vi för klubba i handen nu? För jag vet att det här är en riktig favorit. Och får jag bara låna den lite grann? Jag vill bara visa för publiken hur den är sliten, den här klubban. För det är liksom inte... Det är ju inte någon... Det är ganska mycket i mitten på den här favoritklubban, kan man väl säga. Ja, ni kan applådera, det är lugnt för mig. Nej, men det där är en riktig favorit, och det är en hybrid, och vad är det för loft och för nummer på den, så att säga? Nej, men det är väl en hybrid 4 kan man säga, 21 grader. Ja. Som, ja. Och vad har vi för avstånd på den ungefär? För det? Den har vi på 185-190 ungefär. Ja, härligt. Testar vi den lite grann. Bra. Ja, men lite drå. Det är en dråvecka kanske. Ja, men den här har en tendens att dråa lite. Det blir mer drå, jag kan tänka mig det. Men jag kan försöka på med fade också. Ja, det kan du gärna få prova. Sådär, ja. Hur högt slår du om du jämför med kollegor på Europaturen? Ja, men jag slår väl relativt högt. Och framförallt så jag har liksom inga problem att slå ännu högre om jag vill. Jag vet, jag har haft flera caddies som när vi kommer fram och man kanske har slagit lite snett så här, så tittar de liksom lågt. Jag bara, nej, jag slår över. Jag förstår. Ja, vi går på The Big Dog nu då, tycker jag. Du har en spoon då också, va? Eller vad är det? Ja, precis. Ja. Och så tar vi driven här då. Jajamän. Vad har du för loft på din driver? Ja, det vet jag knappt. Det är 10 grader. Ja, du är en sån som kanske inte håller så mycket koll på det. Alltså, jag var väldigt nördig när jag var yngre. Ja. Men nu bryr jag mig mer om liksom hur den flyger. Jag förstår. Ska vi börja då lite så här att du måste träffa fairway med den här driven? Okay, alltså en liten sån här stockdrive som man säger. Man plockar fram någonting som man försöker liksom träffa fairway med. Är det rätt att börja med den kanske? Ja, nu fick du göra det. Ja, absolut. Ja,
Ja, det gör den, mitt i. Ja, den hittar vi mitt i Fowey. Vad gör du där då? För det här är kanske någonting som för alla oss som bara hamrar på när vi spelar golf. Varför ett sånt här slag? Hur ofta? Du kanske inte tar fram ett så här så mycket som en aggressiv spelare, men du hade en annan sving där, kände jag ändå. Vad tänkte du när du slog den här driven? Nej, men det är väl mer att svinga lite lugnare, framförallt i starten. Där har jag en tendens, liksom, om jag slår en dålig drive ute på banan, att jag rycker iväg lite. Ja. Så att mer bara lugna ner tempot och försöka hitta tajmingen. Ja. Vi slår en vanlig drive och ser hur den flyger nu då. Okej. Härligt. Alltså både fairway finders och vanliga driver går jättebra. Vi slår en till och så vänder jag mig lite till publiken. Om det är någon som har någon fråga till Karo, så ska jag komma runt med micken och så kan vi ta ett par frågor. Vi har många unga spelare här till exempel. Ja, precis. Vi kör en drive till då, och sen så ser vi om det är någon som räcker upp handen. Jättebra, Karo. Härligt. Härligt. Fantastiskt. Hemmaspelare, banan passar. Det här känns jättebra. Är det någon som vill sträcka upp en hand där och fråga någonting, eller är ni för blyga för det? Ja, vad härligt. Ja. Vilken bana har du vuxit upp på, så att säga? Alltså, jag var ju... Det roliga var att jag tog grönt kort på Sälens golfbana. Faktiskt. Nu var 8 år, så då spelar man 9 hål och så käkar man hamburgertallrik och så tog man 9 hål till. Men sen var jag medlem på Täby golfklubb från att jag var 8 till att jag gick ut 9, för då flyttade hela familjen ner till Skåne. Och då representerade jag Barsebäck under, jag tror det blev 17 år. Ja, innan jag nu har bytt i förra året började spela för Österåker. Ja. Vad säkert vind du tycker bättre om, medvind, motvind eller vad spelar du bäst i för vindar? Ja, men jag gillar ju höger-vänstervind, tycker jag kan vara rätt så skönt att slå i, för då kan man liksom bara slå en fade in i vinden och hålla den. Vänster-höger-vind är det som jag inte gillar. Framförallt inte när man ska värma upp på en ranch. Det tror jag de flesta torspelarna tycker är fruktansvärt att värma upp i vänster-höger-vind. Nej, men för att det är svårare att kontrollera, och man står och ofta så blir det att man står och pullar in i vinden för att man inte vill att den ska röra sig så mycket. Så att det är bara att det skapar en dålig känsla generellt. Och det är väl lite you can talk to a fade but a hook won't listen, som man säger. Ja, nej, men absolut. Ja, så det förstärks av den vinden. Har vi fler frågor? Börjar vi komma igång här? Härligt. Vad skulle du säga din styrka är? Är det så här närspel eller så här? Järnspelet skulle jag säga. Brukar jag, även om jag missar fairway, så brukar jag ändå kunna hitta ett sätt att komma in på green. Här var jag till. Hej! Vad Caroline är, vad är handikapp? Jag har plus 7,4 tror jag. Det är lågt! Så, som vanlig dag här på Arningen ska du gå. Ja, Karo, nu är det då tisdag. Hur ser resten av veckan ut här inför tävlingsstart på torsdag? Nej, men jag var ute igår och spelade in 9 hål. De har ju ändrat sträckningen, så att jag behöver liksom lära mig lite och sätta upp en strategi med den nya sträckningen. Så att 9 hål igår och lite putträning, och idag blir det 9 hål och ja, lite samma sak. Nu kommer jag väl träna lite mer på ranchen och så. Och sen så imorgon spelar jag Pro-Am 7.30 på morgonen, men 9 hål då också. Så att det kommer bli lite träning efter det och lunch, och sen är det bara att ladda batterierna. Ja, och starttid? Det har vi inte fått den. Jag tror det kommer i eftermiddag. I eftermiddag, okej. Ja.
Nej, men strategin, det är väl att man liksom har en spel, att man har någon form av spelplan liksom, hur man vill spela banan. Så att när jag går hålen så, alltså på Ullna är ju väldigt speciellt, man slår inte jättemycket driver där, utan man går ner och slår järnklubbor ut på vissa och metalltre och alltså hitta en bra plan som man känner sig trygg med. Vad kan ingå i planen? Alltså är det var det kryss vad man inte får missa, eller vad ingår i en sån här strategi? Ja, absolut. Alltså, som vi får ju alltid pinplaceringarna till exempel kvällen innan. Så då har vi en banguide, då så sitter jag och ritar in dem i banguiden, och då ser jag, ja men lite markerar ut, ja men här får jag inte vara vänster och här vill jag kanske vara kort höger för att ha bästa putten. Och det är ju väldigt mycket strategi på Ullna på det sättet, för att man kan ju vara 2 meter från pinnen men liksom tycker att det är kämpigt för ett par för att man ligger på fel sida. Då blir det ju jättesvårt om det är snabba griner. Så att, och samma sak om man missar på fel sida grin här, då kan man ju i princip, då är man glad att man går därifrån med en bogey. Så att där gäller det verkligen att ha en bra plan och veta var man får missa, för det är lite det golf handlar om, att missa på rätt ställen, för att vi alla slår ju dåliga slag då och då. Det är ju mycket avrinningar så här på Ullna. Vad använder du för slag? Kommer du använda för närspelslag runt Ullna, tror du? Ja, men jag ska känna lite mer på det. Jag var ute och spelade för 1,5 vecka sedan. Och då hade de inte riktigt klippt ner det. Men nu blir det väldigt, väldigt tight lie som man får då på de här. Så att de nästan lite jobbigt att slå 60 grader ifrån det underlaget. Så att jag tror att jag mer kommer kanske rulla och även använda putten en hel del. För det är så fint klippt alltså. Så att det är inga problem att putta på underlaget. Härligt. Caroline Hedvall. Stort lycka till i veckan. Vi är många här i Täby och i hela Sverige som håller på dig. En varm applåd för Caro Hedvall. Tack så jättemycket. Tack.